Edlund, Sverigedemokraterna, undantagsregler för bygglov i tillfälliga anläggningsboenden, flyktingboenden. Och den besvaras av statsrådet Peter Eriksson, Miljöpartiet, som får ordet. Varsågod. Jag bara trycka där uppe också om man tycker att det är jobbigt. Så där, ja. Tack, herr talman. Roger Hedlund har frågat mig om jag och regeringen avser att föreslå att undanta vissa regelkrav för bygglov i tillfälliga anläggningsboenden. Och om ja, vilka regler man överväger att undanta för bygglov vid tillstånd för anläggningsboenden. Han har även frågat om syftet med eventuella undantagsregler för anläggningsboenden är att regeringen planerar för ytterligare en stor våg av asylsökande. Låt mig inleda med att berätta att Näringsdepartementet nyligen har tagit fram en promemoria med förslag som kan leda till att det i framtiden blir lättare att tillgodose behovet av anläggningsboenden. I promemorian föreslås en ändring i plan- och bygglagen som innebär att regeringen blir bemyndigad att meddela föreskrifter om undantag från vissa bestämmelser i plan- och bygglagen. I det fall som tillströmningen av asylsökande har varit eller kan väntas bli särskilt omfattande. Och om det är nödvändigt för att boenden för asylsökande snabbt ska kunna anordnas under en begränsad tid. Promemorian har nu skickats ut på remiss till berörda myndigheter och organisationer. Efter att ha tagit del av remissutfall kommer regeringen att ta ställning till om det är lämpligt att genomföra förslagen från Näringsdepartementet. En proposition skulle i sånt fall kunna lämnas till riksdagen under hösten 2016. Bakgrunden till promemorian är den flyktingsituation som rådde i höstas då vi hade ett stort antal asylsökande som sökte till Sverige. Vilket bland annat medförde ett omfattande behov av att snabbt kunna anordna nya anläggningsboenden. Erfarenheterna från i höstas visar att dagens regler i plan- och bygglagen inte är anpassade för sådana situationer. Bland annat har Boverket framfört att regeringen behöver ges möjlighet att föreskriva om undantag från delar av plan- och bygglagen. Erfarenheterna har även lett till att regeringen inom ramen för migrationsöverenskommelsen har kommit överens med Moderaterna, Centern, Liberalerna och Kristdemokraterna om att tillfälliga lättnader i plan- och byggregleringen ska genomföras. När det gäller frågan om regeringen planerar för ytterligare en stor våg av asylsökande är svaret nej. Men vi måste vara bättre förberedda för att situationen kan ändras igen. FN:s flyktingorgan UNHCR konstaterar att antalet människor på flykt i världen är det högsta sedan andra världskriget. Totalt var 65,3 miljoner människor på flykt i slutet av förra året. Mot den bakgrunden är det angeläget att vi drar lärdomar och erfarenheterna från i höstas om vi hamnar i en liknande situation i framtiden. Där kan förslagen i Näringsdepartementets promemoria vara ett sätt för att stärka samhällets beredskap inför oväntade eller plötsliga händelser. Sen i höstas har regeringen emellertid vidtagit en rad åtgärder för att hantera den situation som var då och för närvarande är läget under kontroll. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Roger Hedlund, Sverigedemokraterna. Till debatten också Robert Hanna, Liberalerna, anmält sig. Varsågod, Roger Hedlund. Tack så mycket, herr talman, och tack för svaret på min interpellation, herr statsråd. Ja, den här interpellationen handlar om anläggningsboenden för de asylsökande, alltså asylboenden, vilket är samma sak. Man har från regeringens sida tagit fram förslag om undantag för vissa bestämmelser i plan- och bygglagen, likt du presenterar i ditt svar. Det handlar alltså om att möjliggöra att ha anläggningsboenden i lokaler, i bostadsrättsföreningar, i hyresrätter och i nybyggnation utav nya bostäder helt enkelt. Man föreslår här i den promemoria som presenteras en rad undantag för det här för att möjliggöra det. Att bygglov ska kunna ges utan tillstånd, vilket innebär att man helt därmed
ta bort möjligheten att överklaga den här formen av bygglov för asylboenden. Kraven om att lyssna till allmänhetens intressen kan undantas. Att en byggnad ska smälta in i omgivningen och uppfylla vissa kvalitetskrav är också någonting som man är beredd att undanta ifrån kraven i PBL. Vilket innebär att vi framöver kan få så kallade trailing parks eller rullande byggnader eller andra modulhus i omgivningen utan att det man tar hänsyn till att de ska smälta in på ett bra sätt i bostadsområdena. Kravet om att en byggnad inte får tas i bruk innan byggnadsnämnden har gett ett slutbesked också ett undantag som man föreslår. Man menar också att det kan vara aktuellt att retroaktivt godkänna tidigare överträdelser som kommuner har gjort ända tillbaka till 1 september 2015. Varför det här innebär att man kringgår den lagstiftning som idag har funnits och urholkar synen på hur pass man ska förhålla sig till de regler som vi har i Sverige idag eller inte. Konsekvenserna är ju såklart väldigt stora. Man åsidosätter allmänhetens intressen och inflytande. Planering och byggande är en komplex process som innebär att man behöver ha lång framförhållning för att kommunerna ska kunna planera och ha kontroll över den tillväxt som sker i kommunen. Vilket helt frångås i och med att man tar bort kommunernas möjlighet till inflytande här. Det kommunala självbestämmande är någonting som åsidosätts kraftigt i och med det här förslaget ifrån regeringen. I ett näringslivsperspektiv så handlar det om att exempelvis kan man ge tillstånd för byggnader i nära anslutning till företag som har sin verksamhet. Har de företagarna miljöstörande verksamhet så innebär det att de kanske då förlorar möjligheten att kunna bygga ut sin verksamhet framöver på grund av att det är bostäder i närheten av de här anläggningsboendena. Det är alltså väldigt långtgående konsekvenser som det här förslaget som regeringen kommer med. Min fråga blir då, är det regeringens inställning att er flyktingpolitik ska gå före medborgarnas inflytande och behov i och med det förslag som man presenterar i den här promemorian? Tack. Tack så mycket. Då går det till statsrådet. Varsågod. Tack. Som Robert Hedlund sa tidigare så är de här förändringarna ganska omfattande, i alla fall potentiellt. Jag tycker man ska komma ihåg att vad vi föreslår i den här promemorian är att ge regeringen ett bemyndigande. Sen om regeringen utnyttjar det och vilken utsträckning man utnyttjar det, det kommer naturligtvis bero på den situation som finns för tillfället. Och idag ser vi ju att vi kommer troligtvis inte att behöva den närmaste tiden det här bemyndigandet. Men det viktiga i det här sammanhanget är ju att vi har lärt oss en läxa. Och jag tycker det är viktigt att det politiska systemet svarar upp. När man blir överraskad, överrumplad av en situation som inte det finns en beredskap för i landet, att vi då är beredda att ta till oss den lärdomen och göra förändringar i lagstiftningen som gör att vi inte hamnar i samma akuta krissituation igen och inte kan klara av att ge människor tak över huvudet och en säng att sova i. Och det är det som är syftet med den här promemorian naturligtvis. Det är ju inte så att vi vill att flyktingvågorna i världen ska växa. Men problemet finns där och har varit ett växande och ökande problem under lång tid. Som jag sa tidigare, över 60 miljoner människor är på flykt runt om i världen idag. Och man kan inte vara säker på att inte vi får stora mängder av flyktingar återigen. Det kan hända saker i vår omvärld, i Ukraina, i Mellersta Östern eller i södra Europa som gör att vi måste se om vårt hus och det kommer många människor hit. Och då är det bättre att vi är förberedda för det istället för att vi inte är förberedda. Och det är det som jag tycker är lite bekymmersamt med Rogers interpellation i den här frågan, att det verkar som att interpellanten anser att det är bättre att vi inte är förberedda, att vi inte kan ta beslut som gör att människor kan få tak över huvudet, att den begäran som har kommit från SKL och berörda kommuner
att vi struntar i det istället för att faktiskt se till att här går det att göra effektiva åtgärder som löser en akut situation när det kommer att behövas. När det gäller Robert Hanna så är han intresserad av att få till stånd den här lagstiftningen. Jag tycker det är bra att Liberalerna är med på den här sidan för att lösa viktiga samhällsproblem och se till att man löser människors behov när de uppkommer. Men det här frågan om nyanlända, vi borde också ha en särskild tillfällig lagstiftning för nyanlända, är mer problematisk, ska jag säga. Det är inte en kategori av människor på samma sätt som flyktingar som kommer till Sverige. Vi kan inte rimligtvis ha en särskild lagstiftning för rödhåriga eller för enbenta eller för nyanlända för den delen heller när det gäller boende. För att vi har inte för avsikt att skapa en situation där nyanlända permanent ska bo på ett visst ställe och vänsterhänta på ett annat. Utan vi vill att samhället ska integreras och människor bor utifrån andra kategorier. Däremot så går det att göra det här för flyktingar som kommer till Sverige och är i en plötslig situation, behov av boende. Tack så mycket. Då går du till interpellanten, Roger Hedlund. Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, herr talman. Ja, som svar till Robert Hanna, Liberalerna och statsrådet Peter Eriksson så vill jag ju säga att det är kanske bättre att vi ser till att minska antalet asylsökande till Sverige, till exempel genom de gränskontroller som införts, istället för att man tar fram undantagsregler för att lösa situationen, vilket drabbar kommunerna, drabbar de enskilda och knappast skapar bättre förutsättningar för ett långsiktigt fungerande samhälle. Och speciellt under en tid som idag när vi har en väldigt ansträngd bostadsmarknad och välfärd. Sen kan man ju också fundera på när blir det här aktuellt? Ja, det är i undantagsfall, säger Peter Eriksson. Ja, men läser du promemorian så framgår det ju att när det når historiskt höga nivåer ska det här vara aktuellt. När når vi historiska höga nivåer kan man då fundera på. Ja, enligt den här promemorian så når vi historiska höga nivåer de senaste åren. Man nämner till exempel den rapport som Migrationsverket har lämnat i april 2016 att under 2016 så kommer mellan 40 och 100 000 asylsökande att söka sig till Sverige. Det är att nå historiskt höga nivåer. Så att det är alltså aktuellt idag, i dagsläget förmodligen. Om det blir den här vågen kommer, till exempel under hösten mot Sverige. Likt vi såg under hösten 2015 när den var så värst. Och det här inkluderar enligt promemorian inte bara de personer som söker asyl och är på ett anläggningsboende under tiden de väntar på att få ett uppehållstillstånd, utan det kan också innebära att gälla de personer som har fått uppehållstillstånd men som saknar bostad i Sverige idag. Och med tanke på den bostadsbrist vi har i Sverige nu så innebär det att de här undantagsreglerna i byggloven kan bli ytterst aktuellt redan idag på grund av den bostadsbrist vi har, men framförallt om det blir ett ökat tryck nu under hösten. Det här innebär alltså, som jag inledde med, att ett asylboende i en bostadsrättsförening, en hyresrätt i en lokal nära dig eller ett helt nybyggd bostad kan placeras utanför ditt hus. Och då pratar vi inte om tillfället utan enligt den här promemorian upp till 15 år under förutsättning att behov finns. Och utifrån hur bostadsbristen ser ut idag, det asyltryck som vi vet finns i världen, så är det ju högst aktuellt att de här undantagsreglerna inte är ett undantag utan någonting som kan bli allra högsta grad permanent. Så att istället för att fokusera på att hjälpa de 65 miljoner flyktingar som finns runt omkring i världen som inte har möjlighet att komma till Sverige, så ska man inrätta undantagsregler som innebär att man åsidosätter allmänhetens intressen och möjlighet till exempel till att överklaga bygglov. Så min fråga därmed blir att enligt min bedömning är det fullt möjligt att dessa undantag för bygglov kan bli aktuella redan till hösten. Vad är statsrådets bedömning på situationen? Tack. Tack för det. Då går ordet till Robert Hanna, Liberalerna. Varsågod. Du avstår. Statsrådet Eriksson, varsågod. Tack. Fru talman.
Roger Hedlund tycker jag är lite slarvig i formuleringen här. Istället för att hjälpa de 65 miljoner flyktingar som finns i världen så ska vi göra det här. Ja, en formulering. Jag tycker att det är tråkigt att man har en inställning. För att det är inte verkligheten. Vi jobbar väldigt starkt i den svenska regeringen och svenska samhällslivet för att hjälpa de flyktingar som finns i världen. Vi är en av de länder som gör mest av alla i hela världen. Just för att hjälpa flyktingar som finns i olika flyktingläger och befinner sig på flykt ifrån de länder där man kommer ifrån. Och det tänker vi fortsätta göra. Men annars så tycker jag också att det är lite svårt att följa resonemanget från Roger Hedlund här. För å ena sidan så säger han att vi borde inte behöva den här lagstiftningen. Därför att det är ju ett åsidosättande av kommunernas självstyre och självbestämmande. Det är åsidosätter plan- och bygglagen på ett sätt som är orimligt och det gör att man inte har riktig kontroll på situationen. Men å andra sidan så tycker han tydligen att vi måste använda den redan nu. Och jag får inte riktigt ihop det där. Vår åsikt från regeringen är inte att vi behöver använda det här bemyndigandet idag. Det är om det kommer plötsliga vågor av stora mängder av flyktingar som gör att kommunerna och deras planeringsförutsättningar rubbas så i grunden att man inte klarar av att hantera situationen. Då kan det behövas ett sånt här bemyndigande. Och det var en sån situation under förra hösten när vi historiskt sett då hade det största mottagandet som Sverige någonsin har haft av flyktingar i modern tid i alla fall. Och det innebar att det fanns stora problem att klara av det grundläggande behoven för de som kom till Sverige. Men om man anser att det inte behövs den här lagstiftningen och å andra sidan att den kunde vara nödvändig att använda redan nu så får inte jag ihop det resonemanget. Tack för det. Roger Hedlund, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, det är inte jag som gör bedömningen att det är aktuellt nu att införa de här undantagsreglerna. Utan det är den bedömning som regeringen gör i den promenoria som ni lyfter fram. Är det historiskt höga nivåer så kan det bli aktuellt. Och vi ligger på historiska nivåer utifrån den prognos som Migrationsverket släppte i april 2016. Så att det är inte vi som säger att det blir aktuellt utan det är er promemoria som säger när det är aktuellt. Och det är det nu enligt prognoserna. Sen skulle jag gärna vilja ha ett svar på från Peter Eriksson som menar att regeringen idag lägger stora resurser på att hjälpa personer i dess närområden ute i världen. Du får gärna lägga fram vilken summa det handlar om. Och kontra mot hur mycket kostar invandringen i Sverige. De få som vi kan hjälpa här. Och hur mycket lägger vi på de människor som finns runt omkring i världen. De flesta vet nog redan det svaret. Vi lägger tiotals miljarder på invandringen i Sverige. Medan vi lägger ett hundratal miljoner på att hjälpa de 65 miljoner flyktingar som är i behovet av hjälp ute i världen. Där UNHCR skriker efter pengar. Vi får bara hoppas på att det beslut som kommer från Högsta domstolen om utifrån civila rättigheter och skyldigheter enligt artikel 6.1 i Europakonventionen kommer fram till att man har rätt att kunna överpröva ett bygglov som ges. Och att vi kan få stöd där för att regeringsförslag inte går igenom. Men vidare så gjorde ju Myndigheten för samhällsskydd och beredskap den konstaterande att den här flyktingvågen innebar att viktiga samhällsfunktioner inte klarade av ansträngningarna i höstas. Samma sak gjorde regeringen bedömning att situationen innebar ett allvarligt hot mot allmän ordningen och inre säkerhet i Sverige. Så frågan är varför förbereder regeringen för att möjliggöra en ny flyktingvåg utifrån ert eget konstaterande om att det hotar den inre säkerheten och myndigheternas syn på att det här hotar samhällsgrundläggande saker. Tack. Statsrådet Eriksson, slutreplik. Varsågod. Tack. Regeringen gör en hel rad saker för att öka beredskapen inför den här typen av situationer. Det är inte bara ett bemyndigande utan vi har också haft
åtgärder riktade mot Migrationsverket, mot kommunerna i övrigt och så. Och det här handlar om att Sverige måste bli bättre, ha en bättre beredskap. Och jag tycker det är en mycket besynnerlig kamp att försöka föra kampen att vi ska till varje pris se till att de som kommer hit, om det kommer många människor hit i Sverige, absolut inte ska få tak över huvudet och en säng att sova i. Det är en märklig politisk kamp. Jag hoppas att Roger Hedlund förlorar den kampen, för att jag tycker att den är besynnerlig, märklig och ganska omänsklig i sin attityd faktiskt. Tack för det, och med det är debatten med anledning av interpellation 718 av